För några dagar sedan så kom jag in till mitt kontor och såg massa konstiga symboler på väggarna. Jag frågade er om ni visste vad som hade hänt. Och väldigt många av er hade märkt att det satt en mystisk lapp uppe i taket. När man zoomar in på den lappen så ser man att det är 4 stycken symboler. Det är ett träd, en pil som pekar till höger, en nyckel samt en emoji som är chockad. Jag hade ingen aning om vad dessa symboler skulle betyda fram tills idag. Jag fick ett meddelande från en person på Roblox som skrev följande: sökspel med konstiga symboler. Jag förstod direkt att den personen syftade på de underliga symbolerna i mitt rum. Så jag skyndade mig snabbt och sökte efter spel i Roblox med just dessa symboler. Ett stort träd, en pil som pekar höger, en nyckel och en emoji som är chockad. Jag sökte. Jag kom då in i ett spel i Roblox som jag aldrig tidigare sett. Jag tog ett djupt andetag och sen så slängde jag mig in i den nya mystiska världen. Mina vänner, vi är alltså instängda i en pyramid just nu. Men den stora frågan är: varför ledde de här symbolerna fram till det här spelet? Vad är det som kommer att hända i den här videon? Men jag tycker vi försöker ta oss ut från pyramiden, så kanske vi får se vad som händer. Okej, vad säger du för någonting, min lilla vän? Du står och vinkar upp mig. All right. Uh-oh, the wall fell in on us. We'll have to find another way out. Okej, så pyramiden, vi är instängda i en pyramid. Ni vet, där de har en massa mumier och sånt gömda. Jag vet inte, har de mumier gömda där? Jag tror de har det. Så det verkar som att väggen har ramlat in i den här pyramiden. Och vi måste försöka springa härifrån. Vi vill inte vara instängda i pyramiden nu när saker och ting händer. Du bara ligger och chillar här. Okej, all right, det är väl okej, antar jag. Vi går på den här checkpointen så får vi se. Det ska tydligen vara 25 banor i det här spelet. Och okej. This wall is also fallen. Is there another way to go? Det här är också... Det har också ramlat in. Vi måste kunna... Vänta här nu mina vänner. Kolla i marken. Om ni kollar riktigt noga så ser ni att det är fotspår här. Okej, vi följer fotspåren. Vi provar att hoppa in. Ah! Yes! Okej, vi tog oss vidare. Det var en hemlig lönngång i den här pyramiden. Det är helt fantastiskt. All right, doodle. Okej, vi måste försöka klara av det här nu. Whoop, whoopi daisy doodle dabby dooby doo. Woo! Okej, all right. Vad ska hända här? Vad händer här? Det här verkar vara ännu fler emojis. Vad är det här för någonting? Varför måste vi göra det här? Okej, vänta, hur går du? Va? Okej, grön, gul, blå. Vänta, vad är det för symboler? Okej, lila. Sen då? Hur ska man lösa det här? Det är en massa symboler. Okej, pingvinen kan man gå till. Taco? Det ser ut som en tacobröd det där. Woo! Okej, all right. Vänta nu. Okej, vi såg ju där uppe var man skulle gå någonstans. Där var ju själva koden. Vad roligt, okej. How will we unlock the trap door? Vi måste försöka låsa upp en dörr här. Kan man trycka på spaken kanske? Det brukar väl vara ett bra tips. Den grön, den är röd. Hur ska vi lösa det här? Ska man trycka på den här kanske? Ja! Jag lyckas! Yes, jag lyckas efter den! Woo! Vi klarar det, mina vänner! Så här långt har vi alltså... Åh, nej. Okej, nu ska jag inte vara allt för glad. Det var en som dog här framme. All right, idull! Okej, vänta. Vi ska försöka undvika de här spikarna. De är helt livsfarliga. Oh, okej. All right. Sådär, ja. Snyggt. Vi vill skynda oss. Där och där. Hopp. Woho! Vi klarade det! Yes! Wow! Kolla! Okej. Vattnet höjs och vattnet sänks. Så det hade borde jag hållit koll på. Men kolla, det är massa skatter här inne. Alla pyramider har väl skatter. Det är väl så gammalt det. Vad säger du för någonting? When I grabbed this golden teddy, the water appeared. Let's get out of here. Oh! Ser ni den här pojken? Han har tagit tag i en gyllene teddybjörn. Det är lite konstigt. En gyllene teddybjörn. Men när han gjorde det, då höjdes vattnet. Och det vill vi inte. Det vill vi inte ramla ner i. För då dör vi, det vet vi nu. Okej, vi följer efter den här tjejen. Hon verkar ha total koll på vart vi ska. Hopp. Det här var nära. Yes, okej. Vart ska vi nu? Vänta nu. Okej, jag tror vi ska dit när tjejen ska vara. Yes, det ska vi. Ta det lugnt där borta, pojken. Jag ska försöka lösa det här på något vis. Sådär. Åh, kolla alla pengar. Jag skulle kunna ta med mig alla pengar här. Fast det verkar ju som om man tar med saker, om man tar med skatter från den här pyramiden, då kommer någonting fruktansvärt hända. Så vi ska inte försöka ta några skatter. Vänta här nu. Wow, okej, vi springer. Kom igen nu. Okej, vi gömmer oss här.
kommer alltså en sten som jagar oss. Och så fort den har åkt förbi, då försöker vi springa förbi. Ja, kom igen då, Tommy. Ah, nej, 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 det kommer ju bakom oss. Vi måste gömma oss. Ah! Wow! Okej, det var nära. Spring, Tommy. Det kommer komma en till sten bakom oss. Om vi ser någonstans han kan gömma oss, vi gömmer oss här till exempel. Wow! Ödlan, håll i dig nu för tusan. Håll i dig nu. Det här är inte att leka med. Och vi måste in och gömma oss här. Oh. Woo! Oh, okej, vi springer efter. Kan vi springa hela vägen nu, tror ni? Har vi någon sten bakom oss? Jag vet inte riktigt. Ah! Wow! Okej. Så långt har det gått bra. Kan man gå på de här? Va? Ja, det kan man. Okej. Så. Ah, äntligen en checkpoint. Oh. Vi ska inte gå på den röda, antar jag. Wow. Ja. Kom igen nu. Sådär, ja. Help me with these. Click on the translucent planks to place them out. Okej, kolla, vi ska sätta ut de här plankorna så vi kan ta oss över. Bra jobbat, killen. Okej, så med hjälp av de här plankorna kan vi ta oss över den här jättefarliga obben. Vi ska se här, du ska klicka där. Så där. Så yes. Vänta, här har du redan lagt ut plankor, för då kan vi springa här. Wow, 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 wow. Den ska vi klicka på. Snyggt. Wow. Nu har vi kommit typ till mitten utav hela pyramiden, känns det som, mina små vänner. Och om ni kollar så är det massa såna statyer. Jag vet inte riktigt vad de heter, de där. De ser riktigt coola ut alltså. This place is full of traps. Be careful. Okej, jag ska lyda dig. Det verkar som du är snäll, killen. Det är fullt med olika fällor här. Okej, så nu andas vi. Okej, då kör vi. Okej. Perfekt. Åh nej, kolla den här. Den här obben verkar jättesvår. Så, wow. Okej, kolla, det försvinner. Så man måste vara snabb hela tiden. Wow, yes, vi klarade av den. Det där var nog den svåraste obben hittills i spelet. Åh nej, inte de här rackarns klingorna. Okej, ska vi klara av det här nu då? Så där, vi ska undvika dessa små yxor. Ja, för jag har så små byxor. Tralalala. Oh, vänta nu. Oh, här har vi en sån här riktigt fin staty. Vänta, hur ska vi göra här? Ska vi hoppa i hans hand? Eller vad vill jag? Kommer vi ens kunna hoppa till hans hand? Eller ska vi upp hans nos kanske? Ja, det ska vi! Okej, vänta. Okej, vänta, hur gör vi nu? Jag trodde vi skulle vidare där, men det ska vi tydligen inte. Vi ska nog ner här. Okej, bra. Då klarar vi av det där lilla rummet. Det där var ett jättefarligt rum. Och på tal om farligt, ser ni de här? De här är inte lätta att se, men det är så snubbeliner här. Jag ska inte hoppa i dem, kan jag säga. Just det, jag trodde ni kunde lura Tommy. Men det går inte, förstår ni? Åh nej, jag ska inte säga så. Vänta, vi hoppar hitåt. Vi gör det, det känns bäst. Just det, du kommer där, ja. Woo! Just det, okej. Vi fortsätter hoppa här. Wow. Hur gör vi det här nu då? Jag försöker skynda mig så gott det går. Spring, Tommy, spring! Så ja. Alltså, den här pyramiden är inte att leka med. Och jag funderar fortfarande nu på varför har vi hamnat i den här konstiga Roblox-obben egentligen. När vi skrev in de där emojisarna. Det är superkonstigt. Åh nej. Det är superkonstigt. Men det som är superjobbigt är att vi är inne i en pyramid nu. Självklart ska en pyramid. Labyrint menar jag. Vi är ju inne i en pyramid. Men självklart ska en pyramid ha en labyrint i sig. Vi ska se. Det här hållet känns ju ändå rätt. Och man vet ju aldrig. Det kan ju vara. Det skulle kunna vara små fällor i den här pyramiden också. I den här labyrinten menar jag. Okej. Yes, vi klarar det. Alright, doodle. Okej, där hoppar jag. Kommer ni åka upp igen nu? Ja, det gör ni. Okej. Jag ska försöka ta mig till det andra sandstället där. Så ja. Perfekt. Vänta, kan jag hoppa över här? Wow. Ja. Yes. Okej, jag tror jag springer. Åh nej, jag har varit jätterädd över det där. Och jag var inte ödlan, vi hade kunnat bli potatismos eller kebabmos eller tomemos om det där hade hänt. Och det vill vi absolut inte. Okej. Wow. Man hör att det bubblar här. Vad är det för någonting? Det är någonting som låter, mina vänner. Bam, bam, bam. Okej, så där. Soppa över här. Bubbly bang, bubbly dang. Snyggt! Okej, mina vänner, nu är det väldigt seriöst här. Vi har snart klarat av hela den här obben. Vi har snart tagit oss ut från pyramiden. Men vi måste upp genom upp för den här trappan, stegen. Och det är lava som kommer komma under oss. Jag vet inte riktigt. Ska vi klättra här? Eller vad händer? Wow, det är som en obbe. Vi måste skynda oss. Kolla, lavan kommer under oss. Och det skyndar i Tommy. Vi måste springa. Och nej, det var en som dog under oss. Okej, hur långt? Vi har mycket kvar att springa. Lavan kommer ju bakom oss. Nej!
Wow. Lavan äter upp allting i sin väg. Jag är lite orolig. Vem är det som vill att jag ska spela det här? Åh, kolla! Vi kommer vinna med lavan ändå. Yes! Wow, det hade inte räknat med. Ouch. Vi lyckades fly från pyramiden, mina vänner. Vi har klarat det. Kolla den stora pyramiden här också. Och vi lyckades fly från pyramiden. Vi lyckades fly från labyrinten. Vi lyckades också fly från lavan. All right, doodle. Ja, det känns helt fantastiskt. Jag tror jag sätter mig och chillar lite grann här i vattnet och njuter utav att vi har klarat av den här banan. Det verkar inte som att någonting helt... Tommy! Vänta, va? Vem är du? Det är jag som skrev till dig. Jag har sedan flera år tillbaka varit jagare av en hemlig armé som kallas i busfröna. Då vill åt den magiska masken. Ja, nu fattar jag ingenting. Vilka är den hemliga armén? Vadå, magiska masken? Jag hinner inte förklara. Du måste hjälpa mig med den konstiga texten. Om vi lyckas knacka gården så får vi första ledtråden till vart den magiska masken finns någonstans. Och då kan vi förhindra den ämliga armén upp på dagen. Okej, mina vänner. Det verkar som att vi måste slå ihop våra huvuden och lista ut vad det är som står i den här texten. Skriv en kommentar ner i kommentarsfältet med spionemoji följt av ditt tips vad den här konstiga texten kan betyda. Så ses vi i nästa video. Ta hand om er och hej då! Woohoo!